Hej, vi ska nu förevisa här hur man spänner fast en rullstol i ett av våra färdtjänstfordon. Kör vi. Tippar jag dig lite bakåt här, Micke? Yes. Så, där kan du låsa bromsarna. Arbetar oss framifrån och bakåt. Sätter fast bälteshållaren i golvet i linje med kundens axel. Sätter fast bilbältet. Så kommer bältet där, Micke. Spänner upp bilbältet och justerar över axeln. Tar en spännrulle som sitter på väggen. Spänner den på utsatt plats på rullstolen och spänner upp. Tar nästa. Sen spänner jag upp här ordentligt och känner efter så att det sitter fast ordentligt. Och då sitter rullstolen stadigt och bra här i bilen. Det är bra. Och här har vi ju då spänningspunkter. Samma sak på den sidan då. Och det viktiga här är ju att hitta ett ställe som är stabilt och bra som skulle kunna klara av att hålla rullstolen fast. Så, en glad kund. Tummen upp. Tack för det. Spänner fast de avsedda spännbanden på rampen. På bägge sidor. Och det är av rent trafiksäkerhetsmässiga skäl. Ifall vi skulle bli påkörda bakifrån. Så att rampen inte faller in i vårat fordon helt enkelt.